Det vet inte jag, men jag vet inte som sagt, så det vet vi inte. Nu vet jag inte riktigt vilken kommun. Jag har inte den siffran i huvudet. Jag vet ju inte hur, jag vet inte. Det kan inte jag svara på här. Du vet inte hur mycket det kostar. Jag kan inte svara på, jag kan inte ta ansvar, jag kan inte bekräfta det. Det får vi låta vara osäkert. Det vet jag inte. Nej, jag vet inte. Nej, det vet jag inte. Har vi röstat för det? Jag vet inte om jag faktiskt har gjort det. Jag känner inte alls igen det faktiskt. Inte jag känner igen. Men snälla berätta, vad är järnrörsskandalen för? Ja. Men skit i den här lilla horan. Och jag minns inte det. Jag kan inte svara på det. Nej, gör det. Alltså, det känner jag inte till. Jag vet inte, kommer jag inte ihåg detaljerna kring det. Det vet vi ju inte, utan vi vet inte. Jag vet inte faktiskt. Jag vet inte om man... Jag vet inte riktigt. Jag vet inte. Jag vet inte. Det vet jag inte faktiskt. Nu vet inte jag. Jag vet inte om jag... Jag vet inte vad det är för film du har sett. Jag vet inte det. Jag vet inte det. Det vet jag inte om. Jag vet inte, men... Jag vet. Alltså, jag vet inte riktigt hur man... Jag vet inte om... Jag har inte funderat så mycket över det. Jag vet inte. Det vet jag ju inte, men... Det var ganska svårt att veta det. Det har jag ingen aning om. Jag vet faktiskt inte alls. Så att jag vet inte jag, utan det... Jag vet inte det eftersom... Jag vet inte. Så att jag vet inte om du... Jag vet inte om vi vet inga detaljer kring... Jag vet inte vilka det är. Jag vet inte, men jag skulle nog springa därifrån i så fall.